Hejsan, mitt namn är Carl Björn Liden, jobbar som utbildare för Chimora. Idag ska vi prata om Chimoras Volymos Ava Volume. Det här är en fantastisk produkt när du vill ha en naturlig volym med en silkeslen textur som finish. Produktmängd brukar vi rekommendera en golfboll till en pingisboll. Börja applicera i botten och sen ut på längden. Så när du jobbar med Ava Volume så kommer du få en fantastisk volym med en silkeslen finish. Mitt namn är Carl Björnliden, jobbar som utbildare för Chimora.